Ja. Nu är det så här att jag har fått över 6000 prenumeranter. Alltså 6000 folk prenumererar på mig. Och det är liksom, alltså jag är jättedålig på att tacka. Men ni ska veta att jag är sjukt glad och liksom, ni är helt enkelt bäst. Och tack så himla mycket för alla som kollar på mina videos, prenumererar, kommenterar. Alltså ni är så himla, och älskar er alla. Och jag tänkte göra en tag som heter Look Your Worst Challenge. Och då ska man sminka sig såhär, jollsminka sig typ hemskt och sånt. Och ja, jag tänkte att den kan vara lite kul. Så ja, men tack så himla mycket. Och jag hoppas ni kommer gilla den här videon. Så ta den här foundationen som är lite för mörk, men det är ju fint. I think. Jag har ett dåligt hy nu. Mycket fin och sånt. Men jag ska testa Baseron. För jag har hört jättemycket bra om det. Och jag vill få bort mina finnar. För jag testar jättemycket andra. Typ Clearasil och sånt där. Men har ni några tips mot finnar och sånt, så får ni jättegärna kommentera en produkt ni rekommenderar supermycket. Så ska jag kolla. Alltså det spelar ingen roll vad det kostar. Och om det är någon hemsida länk i så fall. Nu kanske det är dags för concealer. Och då tar jag den här. Lite mer orangea. Vilket är för fint. Och så tar jag bara blandar ut med mina finkar. Och fingrar. Och den här gången då drar jag. Alltså. Puder. Tar jag här från Isadora. Ja, får hoppas något att sitta. Nu till contour. Så använder jag det här från H&M. Okej. Det här är lite rosa på mig. Och så gör jag så här som en trea. Till blusher så tar jag från Viva La Diva. Och det är så här pärlor egentligen. Men jag råkar krossat så. Så. Sen så ska jag fylla i mina ögonbryn. Då börjar jag med att ta den här eyebrow pencil från Isadora. Och jag vill ha mina ögonbryn rätt stora. Och liksom att det ska vara mycket ifyllt i dem. Så jag behöver en spegel för att få det bra. Jag gillar att ha rätt stora fylliga ögonbryn. Och så lite så här under också, bara för att. Sådär. Och så tar jag det här ögonbrynpudret från Viva La Diva. För att det visar lite mer. Det ser lite naturligare ut när man har ett puder. Jag tycker det är jättefint att ha lite för mörka. Och så kan man gärna ta och typ smudga ut det lite så att det inte är lite skarpa linjer. För då får du mer ett så här djup i ögonbrynen. För då ser det lite mer naturligare ut och det blir bara lite bättre om man inte har så himla skarp linje, för alltså jag tycker själv inte det är så himla fint. Så det här nu tror jag att de är väldigt bra. Sen så ska vi kleta på lite ögonskugga. Och då börjar jag med att ta den här paletten från Wet n Wild. Och den heter Spoiled Brat. Jag börjar med att ta den här lite gråa. Och så vill jag ha lite under ögonlocket också för att det visar. Men det blir bra. För det liksom tar bort de mer mörka ringarna. Så man kan gärna så här häva ihop
Liksom. Mm. Sen så tar jag den här lila för att lägga lite här yttre. Och så låter jag det falla ner lite så här. För då blir det, alltså, det blir skitbra då. Och så sen så tar jag den svarta för att lägga här. Så där. Då så ska jag ta eyeliner. Då tar jag den här från Rimmel London och jag börjar med att lägga inåt och så vill jag ha den ett så här tjock. Vingen, jag vill att den ska gå uppåt. Så här. Till ögonbrynen och så bara fyller jag i vingen. Och så gör jag likadant på den andra sidan. Så, nu är jag klar med eyelinern. Så ska jag ta och leta på lite mascara på det här också. Då tar jag den här från Perfect Silk Lashes. Och jag struntar i att böja dem. Så det gör inget om det kommer så här ögon eller mascara. Det känns som att jag inte gjorde så mycket ögon. Det känns så här lite. Sådana typ lite. Och nu har jag väl bara läpparna kvar. Det här bruna läppstiftet. Och så ska jag. Jag vill ha lite större. Så då ska jag ge lite större och fylligare läppar. Och då börjar jag med att fylla i dem så här vanligt. Så. Sen så vill jag ha lite mer i. Alltså att det ska bli lite större här nere. Så, och så lite större där uppe. Så. Ska jag kleta på ett läppglans över. Då tar jag det här från I Love. Och det är Raspberry and Blackberry. Det är inte ska så himla mycket. Och så bara. Här så, jag tror jag faktiskt jag är klar med den här sminkningen. Och, jag har varit faktiskt rätt.